Känns som hans. Det här är Terios och Fire PvP. Ja, yes. Det är min kompis i alla fall. Och han har en egen kanal. Ni kan kolla den i beskrivningen. Fast han gillar inte ifall man kommenterar på svenska på hans videos, så gör inte det. Så ifall ni ska kommentera på han och hans videos, så kommentera inte på svenska. Men det var bra. Ja, nu ska jag i alla fall prata om den här servern. C-Kits, det är en server som jag och Arvid hade tänkt öppna. Det är en kit PvP-server. Arvid är inte med oss just nu, för han spelar LOL förmodligen, som vanligt. Men i alla fall, så jag gjorde den här med Sire istället. Men i alla fall, så när man börjar eller skriver slashband, då kommer man hit. Och man får de här två då. Och i klockan, ifall man högerklickar med klockan, då får man upp warps här. Och ifall man högerklickar med pappret, så får man upp alla kitsen. Och alla kitsen är... Alltså de, alla pluginsen förutom Essentials och sådana där plugins, de är kodade av mig. För att, ja, jag vet inte, jag tycker det är mycket skönare. Och ja, det är enkelt att lägga till saker då. Men i alla fall, så här är då main arenan, eller där man spanar. Och den är inte riktigt klar heller, som ni ser där. Det är bara en stor skit. Servern kommer att öppnas, jag vet inte, vi har inte riktigt ett datum. Det är ju klart vi har. Den börjar den 8 januari. Eller då kommer den öppnas, så ni kan göra, för det är några saker vi behöver fixa. Och vi vill gärna att folk ska känna till servern. Så vi inte bara öppnar den nu och så får vi typ två spelare. Så jag och servern öppnar den 8 januari. Så joina gärna då. Fast vi ska visa runt lite till på servern här, jag tänkt. Så vi... Vi drar till Warps. Ska vi gå till... vi går till Early HG. Eller... Ja, vi behöver egentligen inte visa, men... Här är en annan arena. Det är, här får man bara ha... Stone. Stone kitet. Det är det här. Stone. Egentligen ska inte vara någon armor. Så. Så där är stone kitet. Och där är det kistor med supes i. Vänta, Warps. Och så har vi... en NVN arena. Och, ja, NVN arenor. Ja, mm. Ah, det tangentbord låter som en jävla åsna. Okej. Okay. NVN arenor, här får man bara köra en mot en. Och man får inte så här gå på en person helt random här. Det kan få en bannad, så gör inte det. Och så har vi en donera och man kan köpa några kits för in-game-pengar också. Och in-game-systemet funkar inte så jättebra. Eller jo, det funkar bra, men jag har ingen idé vad vi ska kalla mynten. För liksom, jag ska säga så väl, bara, du har pengar. Det går inte. Så ni får komma på ett namn, vad pengarna ska heta. Ja, så kommer jag ändra till det. Och jag ska bara visa lite warp kits. Här då, så kan man köpa vissa kits här för in-game-pengar. Alla kits kostar 10 000. 10 000 kanske låter mycket, men när man redan, eller om man spelar länge, så går det ganska fort att få upp 10 000. För man får 50 spänn per kill, så det behövs inte så jättemånga kills. Men och sen när vi warpnerade typ alla ranksen här. Yes. Och de kostar då riktiga pengar. Men fan. Så i alla fall det så... Jag undrar gärna servern den 8 januari. Yes. IPen är ckits.us.to. Och just nu, den är hostad på min dator, så den kanske kommer, jag vet inte, den kommer inte lagga, men den kommer kanske krascha ifall det blir många spelare. Men jag tror inte det kommer bli så jättemånga spelare ändå. Men ja, så det är därför jag vill att ni ska donera, för då kan vi köpa en host och då kommer det inte lägga någonting. Och ja. Så jag hoppas ni joinar servern och sånt mys den 8 januari. Glöm inte det. Och berätta för dina kompisar också, så de joinar också. Så ja, då ses vi då. Ha det så bra och hej då.